Du dricker inte den glada, jag har lite skrit i den. Ja, då är det värt. Gå på nu killar, titta inte på nu! Går inte backa grabbar. Upp i rygg nu, hitta vårt sen! Go, go, go.
Där är det! Stanna upp, killar! Rasmus Lind! Snacka, Rasmus! Snacka, killar! Allihopa! Byter på det, killar! Ja, jo. Utvisas nummer 19 i Onyx, Valla Ahlgren, 2 minuter för otillåtet slag. Tålamod, killar! Tålamod nu! Låt bollen rulla! Tålamod! Delbar i mitten, Olle! Nej, du behöver hjälp också! Kom igen, grabbar! Ytter i mitten, Olle! Jobba ihop nu, killar! Stanna inte upp, Aschmad! Mackan! Här ute kan de vara, killar. Gör inget. Fortfarande spelbar, Olle. Mer av mitten. Vad är det där? Sitt igen. Byte på dig, Erik! Löpning! Löpning! De spelar för byte! Yes!
Måste vara åt andra hållet. Upp i rygg, jaga direkt! Valle, högre upp! Han kommer nu! Ja, Johannes! Bra killar! Flytta fram! Ja, börja. Lugna ner. Noah, det är 95. 95, Pierre. Ja, Noah. Börja med, rätt sida. Ja, då! Ja, det är bra. Ja, det är bra. Jaga inte boll! Kom igen killar, det är långt kvar nu. Lyft på huvudet nu. Upp i rygg! Hög press!
Adam styr. Framför mål. Ner med klubb. Oj! Kom hit grabbarna, ställ upp varandra här så vi kommer överens om. Ja, det tycker jag också, han är i ryggen där, ja. 5-4. Första läget då. Det måste vara första och andra läget. Måste ju vara två eller vad? Kommer han in va? Det är väl 4-4? Det är väl 4-4 va? Nej, det är 4-4. Ja, du ska vara där. Ja, han kommer inte in. Okej, men då stänger ni ner. Nej, han ska inte komma in ju. Han ska väl inte komma in? Nej, det är lika bra att komma in. Ja, ja, ja. Nej, precis. Slag. Mitten måste någon ha, ja. Mitten, mitten, mitten! Bra, vi gör! Då tar vi varsin! Rätt sida! Med blås då!
Lite längre. Bra, lite rör och stämsativ. Jobba. Ja. Uppen varsin. Möt Ola. Bra Axel, håll i. Ja. Lång annars. Skjut. Nära. Bra, Ola. Bra, killa. Erik. Rätt sidan. Han har boll. Så bra. Två på boll, killar. Ställ upp. Rulla på. Kom upp. Upp alla. Det är för stort. Vi hänger ut. Vi alla. Adam och Marcus som klickar. Tålamod nu, killar! Du är runt i ett bra läge nu, killar! En av 58 utvisas nummer 5 i Tälje, Ludvig Eversson, 2 minuter för vårt spel. Två på boll direkt ifall vi missar.
Killar, två på boll direkt ifall vi missar teckningen. Två 29 utvisas nummer 2, Adam Engström. Rull, bollen rulla! Rull, bollen rulla! Bra killar! Vi och stannar, sen går ni andra in som pratat om. Två på boll direkt, killar. Inte stå någon gång nu, ska vara rörelse. Snabbare killar! In direkt! Killa, våga nu! Två på boll! Leo, lite snabbare skott där. Fyra! Kom igen killar! Två på boll direkt! Två på boll killar! Och press! Tempo på rullning! Bollen går istället, killar. Rulla boll, killar! Mitten! Ställ upp nu, killar! Bra Gabbe, fortsätt! Vi byter sen killar som kommer ut! Oskar, Albin, Oskar!
hit killar! Följ med jag, Jesper! Jobba, jobba! De kommer ju skada dem till slut när de kör sådär, så det är inte okej. Ta tillbaks, bra killar, ta tillbaks! Låt han döma, kör! Oj, en till doma! Han har dragit upp dig i så fall. Killar! Utvisas nummer 4 i Onyx till Lagos, 2 minuter förslag.
Det är bra killar! Micke, lugna ner dig. Vi är förpressade när vi är båda en egen boll. På hans rim. Upp varsin. Här måste vi vara tidigare, Kina. Rätt sida. Kina. Bakom dig. Mitten. Anders. Axel, när du driver två händer. Kom närmare honom då. Det räcker. Tillbaka. Slut. Rörelse backar. I Alvin. Lägg mål. Bra för, härligt. Det är kul, Vi får klipp på något.
Kom igen killar, bli inte övermodiga nu. Vi har lugnet. Jordan har 6.